mer så här. Ursäkta, vänta ett tag. Jag ska bara ta en bit schweizernöt. Det verkar ju... Sportdryck. Det var därför jag tyckte det var en konstig fråga. Jag tror att det var lite sexigare än så faktiskt. Alltså, jag har ingen... Har vi några fler frågor eller? Ska vi gå vidare? Men vi ska äta gås senare. Tack för idag. Tack för idag. Det är kul. Det är kul att vara här. Vi ska äta gås. Så småningom. Får vi aldrig komma tillbaka. Det var sista gången. Nu får vi aldrig komma tillbaka. Herregud. Ursäkta mig ett ögonblick. Jag ska ta lite nytt schweiz. Förberett. Det kanske inte var så du... Herregud. Hur blev nu det här? Alltså det här var nog... Det blev jättekonstigt. Det blev jättekort. Vi måste vi hämta upp det. Vad ska vi göra?